Vi har, ska ha nu bäst att kolla uppställningarna här. Vi ska för Sveriges del ha Mats Eriksson, Lars-Erik Nilsson och som reserv för Hans Segerfeldt, Ture Bergaren, Peder Poulsen. De finns ju där i bilden. Kekkylä, Liedes och Salmi för Finland. Av vilka då Salmi är Olof Salmi som i många, många år tävlat för och fortfarande tävlar för Helena Holm i Malmö. Finland har alltså fått gå över Bottniska viken för att hitta en tredje långdistansare i landskampen. Diskuskastarna kommer möjligen att återta sina övningar alldeles strax. Tavlan lyser för nummer 4 Fernholm i så fall. Sista chansen att gå förbi Homonen. Frågan på 10 000 alltså till en början. Ska det bli finländarna som svarar för farthållningen eller svenskarna? Ser ut som att med Finland besvaras. Ska de hålla 2.50 tempo så är det väldigt starkt under de här förhållandena. För nu är det ju inte bara vått utan också kallt. Det är Salmi före Kekkylä nu. Lars-Erik Nilsson sen. Liedes på fjärde plats. Mats Eriksson femma. Och Poulsen sexa. Vad heter det? Stannar då på 57 och 40. Liedes avancerade 10 000-fältet. Så upp så är det nu tre finländare i täten. 10 000-meterslöparna kommer upp och har löpt 10 varv, det vill säga 4 000 meter. Alldeles strax. Det verkar som Kekkylä inte vore intresserad av att dra längre och inte någon annan heller. Han ser som efter hjälp. 11.30 och en halv. På 4 000. Kekkylä har avlösts av Liedes i täten. Sen följer Mats Eriksson och Lars-Erik Nilsson. Nilsson är uppe på tredje plats nu. Salmi har släppt täten men kommer tillbaka nerifrån kanske. Han har i alla fall offrat det storartat som dragare Helena Holmaren. Det lilla som har gjorts i loppet är ju faktiskt han som har gjort. Utöver det att man bara rullar rakt fram. Mats Eriksson följer med största lätthet. Kekkylä som nu leder. Och nu ser Salmi sådär fullständigt dödstrött ut igen. Och frågan är om han den här gången inte kommer att släppa. 4 varv från mål. Han plågar sig vidare. Han vill inte släppa en för stor lucka fram till Liedes. Jag tycker att Lars-Erik Nilsson när farten minskar också ser ganska pigg ut. Det kanske var förståndigt av honom förut att inte gå med i rycket utan ta hämta igen det han förlorade bara på en mycket lång sträcka. Mats Eriksson som inte har varit så intresserad av att leda förut tyckte väl att farten var för dålig nu. När Kekkylä såg så om hon inte fick någon hjälp och så går Mats Eriksson till ledningen. 3.5 varv kvar. Höjdhopparna ska återta sina övningar. Och Havi står är första man och han river för andra gången på 2.15. Första gången var för bra länge sedan. 3 varv kvar på 10 000. Mats Eriksson leder före Kekkylä. Lars-Erik Nilsson som ser allt piggare ut. Liedes och Salmi som ser allt mera plågad ut. Dubbelt svensk längd nu. Kristina Sundberg har ökat till 6.18.
vi får hoppas att Mats Eriksson, som ju den som ska komma spurtande bakifrån, inte har tagit fara av att leda här nu. Nu svarar Kerkule upp till ledning och Salmi nyper till och med utanför Lides och verkar tycka det går långsamt. 950 meter kvar av 10 000 för det här sällskapet. Kerkule leder före Mats Eriksson och Lars-Erik Nilsson, de två svenskarna. Lides följer sen och så trots allt Salmi. Eriksson löper mycket lätt. Han har ju också 10 000 framför sig imorgon. 5 000 framför sig imorgon. Det har även Nilsson om det ursprungliga programmet ska hållas. Lides, vad kan han? Han har ju inte bidragit mycket till farthållningen. Det är den enda finländare som inte gjort det. Han är den tidsmässigt snabbast av dem i år. Men nu när det ökar där borta så släpper Salmi först. Och Lides har lite svårigheter att följa med, tror jag. Men hämta tillbaka. Paulsen Sverige kommer att bli sist. Och nu undrar jag om inte Salmi kommer att bli näst sist. Jag kan väl inte tänka sig att han kan gå upp från denna femte trötta position nu. Ja, man vet inte. Kerkule, Mats Eriksson, Lars-Erik Nilsson 500 meter från mål knappt. Eriksson har svårt att hålla igen. Han ville nog egentligen börja spurta redan här, men han kanske håller sig. Och Nilsson har 1,5 meter till Lides och han har 5-6 meter till Salmi. Jag tror vi måste skriva ner, avskriva Salmi, skriva ner honom till femte plats. Ja, han ger nästan upp där sin match mot de övriga och koncentrerar sig på femte platsen. Och så är det alltså fyra stycken som slåss om de fyra första platserna. Och då attackerar Eriksson något försiktigt Kerkule. Och Lars-Erik Nilsson är med. Lides ökar tempot också där bakom Nilsson. Kerkule har fått dra mycket och borde vara trött. Ja, Mats Eriksson rekordspurtar inte direkt förrän där. Där sätter han igång och sticker ifrån. Och det ska klara sig till seger. Men hur kommer det gå sen? Mats Eriksson blir fullständigt överlägsen i en väldig hast. Ja, han hade mycket kvar, det syntes. Nu frågar om Nilsson kan hålla tredje platsen eller rent av attackera Kerkule. Han attackerar där. Och Kerkule som är mycket trött kan inte svara. Och Lars-Erik Nilsson, som såg ut att bli femma ett tag, går upp och blir tvåa efter Mats Eriksson. Sverige tar dubbelt. 7 plus 5 plus 1 poäng är 13 mot 9. Alltid en liten hyfsning av siffror som i övrigt varit väldigt dystra. Vad skönt att se en svensk dubbelseger på 10 000 meter i självaste Helsingfors. Det var inte igår. Nej, jag sa ju det. Första gången vi åker hit och vet att en finländare med säkerhet kommer att vinna minst en lång distans. Nio tretton skulle betyda sammanlagt efter 8 grenar 99-77 för Finland. Det vill säga att underläge för svensk del med 22 poäng. Det kan möjligen böttras något också efter höjd och stafett. Peter Paulsson har kvar att komma in i mål, det gör han här. 28-41 är i rådande väderförhållanden och med tanke på taktiken i loppet en tidsegertid på Mats Eriksson. Ja, det var ju skönt, men det var inte oväntat. Mats Eriksson är väl efter Vainio idag, och det visade han redan i OS, den bästa långdistansaren i Norden. Och nu när Vainio inte är med. Det överraskande var att Lars-Erik Nilsson kunde komma tillbaka på det här sättet, som han gjorde. Ja, han såg väldigt slut ut ett tag. Ja, och han var ju på väg att bli avsågad som femte man ett tag. Nu får Mats Eriksson en blågul keps också av en supporter för att han fått en svensk flagga. Ska vi titta på klockan och konstatera att vi ska ha aktuellt om 8 minuter.